Hur peppade du på kvällen idag? Men jag är rätt så peppad. Det var länge sedan jag var på Grammysgalan och nu är jag nominerad också, så det är svinkul, bara det. Och hur känner du då om dina chanser? Nej, jag tror inte jag tar den. Jag tror Vigilant tar årets låt. Men jag är glad ändå. Det är stort att vara nominerad. Men du, är inte det en sån sak som man alltid ska säga då? Att man tror att det är någon annan som tar det, eller? Nej, men det känns som att... Nej, alltså jag kollade faktiskt lite inför och såg att det är tre av de låtarna här som är nominerade som ligger runt 70 miljoner streams. Så jag tänker att någon av de tre, Heroes är ju faktiskt en av de tre, men då tror jag att juryn har gått på Vigilant. Och vad har du annars för förväntningar på kvällen? Ja, jag ska iväg och träna Vasaloppet här direkt efter prisutdelningen, så jag kommer inte bli så långvarig tyvärr. Ja, men då önskar jag stort lycka till och ha en trevlig kväll. Och lycka till med träningen. Hur tror du det kommer gå i Vasaloppet? Jag ska bara ta mig igenom det, men jag siktar på runt 9,5 timmar. Lycka till! Tack.